Jag vet inte vem jag är här, fattar inte det? Det är kanske magisk. Kommer du ihåg när jag berättade att det kändes som att det fanns någon annan i min kropp? Det känns inte så nu. Nu känns det bara rätt. Som jag. Säger du något till någon så dödar jag dig.